Ja, då är det dags för en liten solglimt igen. Och det är ju precis, vissa månader som man kan liksom undvika. Även om det är skönt med de fyra årstiderna, men det här är inte roligt. Och det är, som ni förstår, så är ju då i Rättvik att ta de här bilderna. Och här har vi då Långbryggan. Vrider lite grann åt höger så ser vi Rättvik kyrka. Ja, sen upp emot Resecentrum. Ja, jag har mycket kläder på mig idag, för det blåser inte riktigt så som igår, men det känns lite råkallt och dant idag i alla fall. Tack för denna gången.